Varmt välkomna till Futurions demokratisamtal om folkrörelser och demokratin och vad inte minst fackliga organisationer kan bidra med för att värna det öppna samhället. Det här är det andra i en serie av tre eller kanske fyra, vi får se, demokratisamtal. Igår hade vi ett samtal då vi diskuterade polarisering och åsiktskorridorer. Och vi kommer också att genomföra ett samtal om journalistikens betydelse i en tid av faktaresistens och fake news och liknande. Men idag ligger fokus på civilsamhället och på inte minst hur olika folkrörelser både kan bidra till att bygga upp demokratin och att värna det. Och jag har idag förmånen att ha med tre gäster som kan bidra till detta ämne. Det är Therese Svanström som är ordförande i TCO, Tjänstemännens centralorganisation. Det är Olle Westberg som jag skulle kunna ägna halva sändningstiden att gå igenom Olles CV. Men han har bland annat varit demokratiutredare och gjort en hel del. Liberal debattör skulle man väl kunna säga. Och vi har också Rosaline Marbina som är ordförande i LSU, Landsorganisationen för Sveriges ungdomsorganisationer. Jag kan också passa på att göra lite reklam för en annan Futurium-produkt. Skrev en rapport för 2 år sedan ungefär som heter Vad är grejen med facket? Som bland annat sammanfattar den forskning som finns om hur inte minst fackliga organisationer har bidragit till att både stärka demokratin men också se till att den har överlevt. Och man kan se, inte minst när man går tillbaka till Europas ganska mörka historia på 20- och 30-talet, men hur också dagens auktoritära ledare ofta ser civilsamhället som ett hot och försöker undergräva detta därför att man ser alla typer av oberoende maktcenter, vare sig det handlar om domstolar, universitet, medier eller folkrörelser, som hot mot den egna. Och därför blir civilsamhället ofta en måltavla för olika former av auktoritära populister. Men jag börjar med att Therese, du får börja med att prata om dina tankar kring detta ämne. Ja, men tack Kalle och tack för Turion för att ni har dragit igång den här seminarie eller vad ska man säga, webbinarieserien på det här temat. Det är ju ett oerhört angeläget tema på många olika sätt, och vi ser förändringar i en kontext som, och en omvärld som har gått snabbare än vad någon av oss kanske kunnat tro. Och jätteroligt att få göra tillsammans med Olle och Rosaline också och bidra gemensamt. Om jag ska titta utifrån mitt perspektiv som ordförande för TCO, som ju är en facklig centralorganisation som samlar idag 13 medlemsförbund med faktiskt hela 1,4 miljoner medlemmar idag. Och jag skulle vilja ta utgångspunkten i att de medlemmarna på många sätt är demokrati och samhällsbärare på olika sätt och vis. Och man kan dela upp det lite grann i olika skikt av samhälls- och demokratibärande för de här medlemsgrupperna. De är det dels genom sina yrkesroller i stor utsträckning. De jobbar, de här 1,4 miljoner medlemmarna i TCO-förbunden, i förvaltningssverige, i myndighetskontext. De jobbar som lärare, de jobbar som poliser, de jobbar som bibliotekarier, de jobbar som i civilsamhällesorganisationer också. De är också fackliga medlemmar och så vidare. Du kan göra listan väldigt lång på yrkesroller som innebär ett bärande av ett demokratiskt styrelseskick på olika sätt och vis. Men de är det också genom att de privat, de TCO-förbundens medlemmar generellt sett har varit väldigt och är väldigt aktiva i det civila samhället genom att ställa upp som scoutledare och fotbollsföräldrar och klassföräldrar och så vidare och så vidare. Så de har liksom adderat utöver sin yrkesroll där civila engagemanget som också bär upp ett demokratiskt samhälle på många sätt och vis.
Och så är de det naturligtvis genom att också vara medlemmar och många också förtroendevalda ska jag säga i de fackliga organisationer som TCO har under sitt paraply. Och TCO har ju liksom förbunden i sina stadgar väldigt tydligt att vårt DNA är att vi utgår ifrån att vi är demokratiska organisationer som har mänskliga rättigheter som grundläggande, grundläggande ingångsvärde. Och det jobbar ju vi med hela tiden. Och det gör att vårt uppdrag skulle jag säga som demokratiska organisationer också och i ett demokratiskt samhälle blir flerfaldigt faktiskt för att värna demokratin. Och när jag tänkte på det inför det här seminariet så tänkte jag framförallt på tre huvudingångar som blir en viktig facklig uppgift. Det ena är naturligtvis värderingsfrågorna. Att vi lever och verkar det som är som sagt vårt DNA som finns i alla våra organisationers stadgar. Att vi jobbar med vägledning och att vi jobbar med värderingsfrågorna. Vi gör det genom att vi utbildar fackligt förtroendevalda och medlemmar på olika sätt och vis. Vi jobbar med jämställdhet, vi jobbar med mångfaldsfrågor, vi jobbar med värdegrundsfrågor väldigt mycket och kommer att behöva göra det framöver också och kanske lägga i ytterligare en växel där. Sen behöver vi också jobba med de institutionella förutsättningarna skulle jag kalla det för att demokratin bevaras utifrån att vi har som sagt yrkesgrupper som verkar inom ramen för demokratins hägn. Och det handlar ju till exempel om att värna, som också fackliga organisationer, stå upp för att värna press- och yttrandefrihet, stå upp för att bevara och försvara föreningsfriheten, men också att värna institutionerna, alltså de tjänstemän som finns i de här institutionerna där det handlar om att kunna leverera ett professionellt tjänstemanna yrkesutövning i ett politiskt kontext till exempel. Där ser vi ju, inte minst lokalt och regionalt, att det har funnits en del utmaningar för inte minst tjänstemannagrupperna. Där vi behöver, tror jag, jobba med de frågorna. Vi behöver jobba kanske med introduktion av politiker som ska verka i ett demokratiskt system. Var går gränsen mellan tjänstemannautövning och politik? Och vi har hot- och våldfrågan gentemot de yrkesgrupper som verkar i en demokratins tjänst. Poliser, sjuksköterskor, vårdpersonal, socialsekreterare. Ja, listan kan göras lång. Så det är liksom en annan perspektiv. Och det tredje och sista innan jag rundar av handlar också om att värna tilliten hos TCO-medlemmarna. Att de känner en trygghet och en tillit i en samhällelig kontext. Att man känner att man hänger med på en arbetsmarknad som förändras. Att man känner att det finns en trygghet när livet vänder i form av socialförsäkringssystem, A-kassa, sjukförsäkring, föräldraförsäkring och så vidare som gör att jag kan känna en trygghet. För då är man också beredd att ta på sig de där uppdragen vid sidan av sin yrkesroll. Men brister tilliten till det gemensamma, då är det också risk att vi tappar den grund för ett demokratiskt värn som många av de här grupperna står för. Så det är lite grann mina ingångar i vad vi bidrar med och kommer att behöva bidra med på flera olika sätt. Tack Therese. En fundering där. Det är ganska uppenbart, kanske framförallt då hos vad ska man säga, arbetarnas fackliga organisationer, att man liksom var viktiga för demokratins införande och kampen för allmän och lika rösträtt. Idag menar ju en del att facken har utvecklats och blivit mer av nästan försäkringsbolag. Man erbjuder liksom tilläggsförsäkringar, A-kassa, service, rådgivning. Hur ser du på den här balansgången i det fackliga uppdraget mellan liksom att vara någon slags service- och försäkringsbolag kontra liksom det här demokratiska uppdraget? Men jag tror att vi försöker ju balansera det där så gott det går. Och det hänger ju ihop som jag var lite inne på. Dels har vi den grundläggande tanken om den kollektiva löntagargemenskapen som utgår från att vi ska vara demokratiska organisationer, jobba med villkor och rättigheter men också demokratins kärna. Men de här andra delarna handlar ju också om att täcka upp för just det jag var inne på, att skapa en tillit och en trygghet också hos medlemsgrupperna som gör att de kan känna att de också är villiga att bidra till vårt gemensamma bästa. Och det är ju faktiskt så att för en del av våra medlemsgrupper så har de här kompletterande typer av A-kassa och så vidare behövts därför att arbetslöshetsförsäkringen har inte hängt med
och inte utgör en trygghet för ganska stora grupper av TCO-förbundets medlemmar till exempel. Och då har vi klivit in och tagit ett ansvar även i det avseendet. Så jag tycker nog att man kan se att det finns en ganska god korrelation mellan de delarna faktiskt. Mm. Tack Therese. Då ska jag släppa in Rosalin som ska få berätta. Du kan väl också väldigt lite kort, bara för de som inte vet, bara beskriva LSU och vad ni gör för någonting. Självklart. Tack så mycket och tack Therese för din otroliga dragning. Mitt namn är Rosalind Marbina och jag är ordförande för LSU Sveriges ungdomsorganisationer och det är ungdomsrörelsens paraplyorganisation. Det finns ett landsråd per land som samlar då barn och unga och i Sverige är då LSU. Och totalt så är det 86 medlemsorganisationer, så det är medlemsorganisation som utgör 650 000 organiserade barn och unga överallt i Sverige. Så det är en gräsrotsrörelse också. Och vi arbetar med allt ifrån ledarskap till organisationsutveckling till globalt partnerskap, Agenda 2030, arbete mot hat och hot, civilsamhällspolitik och mycket mer, väldigt brett, barnrätten, rösträtt 16. Jag kan fortsätta länge. Men det är det vi gör och har funnits sedan 40-talet. Och har samlat olika organisationer sedan dess och fortsätter att växa. Och jag tänker, om vi tar avstamp i ungdomsrörelsen, så här, folkrörelser, så. För mig, så här, jag tycker det hur rättvisa manifesteras när människor samlas och på så sätt bildas för mig då demokrati och möjligheter till maktfördelning och på så sätt även möjligheter för en enskild att göra sin egna rättvisa och möjliggöra den för andra. Och jag tänker jag vill ändå börja med att så här, folkrörelser är folkbildande. Det är en effekt av det, men det är inte det primära. Utan det primära skulle jag säga är det demokratibärande uppdraget som finns. Och jag kommer gå in lite mer på det och hur det har utvecklats. Så jag brukar säga, och det finns ju också LSUs styrdokument, utan ett starkt civilsamhälle så finns inte en stark demokrati. Och sen så kan vi kallar det ibland för civilsamhälle, ibland för ideell sektor, ibland för folkrörelser. Så det har med terminologi som har utvecklats över åren och kan ha lite olika ideologiska en ideologisk klang så, men jag kommer blanda lite mellan de här begreppen. Och historiskt så innan 1900-talet så var civilsamhället väldigt starkt serviceorienterat, alltså mycket idéburen välfärd helt enkelt. Och under 1900-talet så förändras det till att bli mycket mer av att folkrörelser trädde in i politiken och var röstbärare. Och för mig så 1900-talet är en era utav utveckling när det kommer till våra friheter och rättigheter och såklart demokrati. Med liksom en första milstolpe 1921 när kvinnor fick rösträtt. Och sen dess så har också det utvecklats även andra typer av rättigheter såsom arbetarnas rättigheter. Och det är folkrörelser. Jag tycker inte heller vi ska säga folkrörelser och fler, utan det är primärt folkrörelser som har drivit fram den här utvecklingen. Och det måste vi för de tidigare generationerna erkänna högt och stolt. Och förstå var vi befinner oss nu. För vi ska också möjliggöra 100 år till utav svensk demokrati. Men också såklart ringa på vattnet, påverka vår omvärld i en demokratisk riktning. Och för mig civilsamhället, det bygger på, det finns samtal också, så här, var går gränsen, vilka är civilsamhället och så. För mig så här, de som arbetar för demokratins ideal, vilket innebär inte att det är en plats för alla. men för mig så är det så jag avgränsar det. Men vad är det här då idealet om vi pratar om demokrati? Jo, jag vill hänvisa till grundlagarna för att beskriva det. Jag vill hänvisa till något med motsatsen till specifikt och juridiskt, och det är allas lika värde.
som ändå tycker jag finns i olika allmänna förklaringar, bland annat FNs men också Europakonventionen och liknande. Maktfördelning tycker jag också är demokrati, det är det det handlar om när man pratar om demokratiskt underskott, framförallt exempelvis för barn och unga eller kvinnor eller för arbetare och så är det ett maktunderskott. Också politisk jämlikhet, det finns ekonomisk och social, men också det här politiska, för mig är det vad demokrati innebär. Och jag vill ändå komma in på det här röst och service, för att jag pratade om innan 1900-talet och 1900-talet. Men nu befinner vi oss ju i efter millennieskiftet här. Vi ser en utveckling där röstbärarrollen försvagas på olika sätt. Både liksom organisatoriskt över många år har vi sett att den idéburna välfärden, alltså den servicedelen, men också gemenskapsdelen, har växt både i anställningar och ekonomi, men röstbärarrollen har inte gjort det, utan snarare till viss del också minskat. Och då är det bland annat liksom fackföreningen pratar om, också religiösa organisationer eller andra intresseorganisationer, såsom LSU. Och det tycker jag är ett väldigt stort problem, och jag funderar på vad är det omkring oss som har påverkat i den här riktningen. Och i LSU pratar vi mycket om ett krympande demokratiskt utrymme. Det pratar vi om i internationella sammanhang väldigt mycket, shrinking space. Men det finns också i Sverige, absolut inte i samma utsträckning, men det finns i Sverige. Och vi måste bli bättre på att se de här små förskjutningarna innan de stora sker. Så från hat och hot, 46% av alla organiserade barn och unga möts av hat och hot i sitt engagemang, vilket ibland leder till självcensur eller att man vill sluta engagera sig. Ekonomin är också sån. Vad premieras av politiken ekonomiskt? Att vi ska vara kritiker till dem och ansvarsutkräva och granska dem, eller att komplettera dem exempelvis inom vården. Inom oss också så outsourcar vi idéutvecklingen, exempelvis med tankesmedjor och liknande. Även så tycker jag att det finns en jargong inom civilsamhället där vi tillåter partier ha nästan åsiktsmonopol, att vi blir sekundära och rädda för att gå in i ideologiska strider. Men varje organisation har ju sin egen ideologi. Det får inte vi glömma bort. Och inte bara partierna, för det är civilsamhällesorganisationer också. Och tillsammans så blir vi ju alla sätt att samla människor. Staten är ett sätt att samla, man blir medborgare, och i organisationer så är medlem istället. Och jag ser att vi befinner oss i en tid nu där det är ett förändrat samhällskontrakt. Och jag tycker det är så bra att Therese här bland annat, för jag tänker för liksom arbetarnas håll, så tycker jag där har vi verkligen, är det påtagligt hur jag tycker i alla fall att det förändras väldigt mycket, och frågan är hur stor del liksom har civilsamhället i det. Och jag önskar såklart ännu mer. Så det är mina tankar, inledande tankar. Jag ser att vi har ett stort ansvar, och att det börjar ske en förskjutning. Liksom. Och jag hoppas, jag kommer alltid vara en vurmare för folkrörelseformen, att vi kan komma tillbaka dit. Tack. Tack Rosalind. Du pratar en del både om det röstbärande men också det servicenärande. En annan stor del i folkrörelsen har ju varit, vad ska man säga, utbudaktivitet. Jag växte själv upp liksom på en mindre ort, och det var ju väldigt mycket av nästan allting som man ville göra som barn eller ung ordnades av en förening. Nu har det ju blivit mer att ibland att företag så att säga ordnar. En av mina döttrar gick på sån här klättring, och då var det liksom ingen klättringsklubb, utan då var det liksom ett kommersiellt hus som ordnade liksom aktiviteter och sånt med betalda ledare och sånt. Hur ser du liksom på den här, vilken betydelse har det haft att väldigt mycket av det som har bedrivits av föreningslivet när det gäller barn- och ungdomsverksamhet, att mycket av det har kommersialiserats? Tack för en väldigt bra fråga. Såklart liksom som en del och en ledare i civilsamhället, så kommer jag alltid vilja liksom att det får liksom ett stort utrymme. För jag tycker vi prioriterar sist, man kallar oss tredje sektorn, det är liksom den längst bort. Men för mig så här, om det gynnar människor så är det bra. Det är ju också poängen med civilsamhället. Att
värna människors fri- och rättigheter. Sen så är det en utmaning när det konkurrerar ut. För det finns helt annat kapital i näringsliv och föreningsliv. Så det är, det är en utmaning. Och där vi civilsamhället behöver hitta sätt liksom för att bygga upp det ytterligare. Som sagt, specifikt röstparoller, men också den som arbetar med gemenskap. Den har hållit sig, jag tror att det är relativt liksom stabil. Men jag ser fortfarande att det behövs, för att det är där den mellanmänskliga tilliten mycket skapas och förankras i människan. Och i civilsamhället så finns ju den demokratiska, det är liksom en demokrati man väljer. Man kan ansvarskräva, det kan man inte göra i företag. Så det är en utmaning såklart när det konkurreras. Men samtidigt ser vi i olika undersökningar att engagemanget, såklart på längre sikt om man jämför liksom med 1900-talet, så här, ja, det folkrörelsernas styrka har liksom minskat, men till antalet medlemmar, ja, det har minskat också lite, men engagemanget är ungefär lika stort, framförallt i ungdomsrörelsen, och där finns det olika sätt att engagera sig på, och jag kommer alltid vara så här, välkomna de sätten, ju fler sätt desto bättre, och där föreningsformen fortfarande är attraktiv och att unga engagerar sig där. Så att, jag tror också att civilsamhället finns i vår vardag utan att vi förstår det. För vi har så många olika begrepp för att prata om det. Det är så här, civilsamhälle, ideell sektor, folkrörelse, förening och så vidare. Och så vidare. Stiftelser, partier. Ja, men jättebra. Tack för ett bra resonemang, Rosalind. Du får möjlighet att återkomma senare i diskussionen. Nu tänkte jag att Olle, som ju har jobbat med de här frågorna utifrån olika perspektiv, både som politiker, utredare, företrädare för Sverige och i andra roller. Så jag lämnar ordet till dig. Ja, jag kom faktiskt med en bok om knappt 3 månader om utmaningarna mot demokratin. Den heter Vargen står för dörren. Och det är såklart, det grundläggande temat är att vi är vidöppna för det som hänt i Ungern och Polen. Där ju regimerna, de auktoritära regimerna, blivit röstade i riktiga demokratiska val. Och de har utnyttjat sin majoritet då till att få kontroll över medierna och domstolarna bland annat. Och i Sverige ligger vi vidöppet för sånt, därför att vår grundlag är internationellt sett ovanligt svag. Det skulle gå att med en rösts majoritet i riksdagen så skulle man kunna avskaffa demokratin via grundlagen på 14 månader. Och jag tar naturligtvis i den här boken upp också folkrörelserna. Vi har en bristande framtidstro i Sverige, det har också gällt i USA. Och det har raserat en del av grunden för de traditionella folkrörelserna och de politiska partierna. Och under coronavirusets tid så har ju framtidstron blivit mycket mer pessimistisk, och framförallt bland de unga. De politiska partierna har ju imploderat som folkliga organisationer. Det har inneburit att partierna blivit mera toppstyrda och att representanterna i mindre utsträckning är direkt representativa för väljarkåren. Och det som förut i partierna hade inslag av folkrörelse är numera snarare en sorts varrörelseföretag. Och samtidigt så är det så att långt färre överhuvudtaget i Sverige är medlemmar i föreningar som scouter och nykterhetsrörelsen, frikyrkorna och fackföreningsrörelsen. Och det har ju att göra i rätt hög grad med internets styrka, som gör att intresset och behovet av föreningsverksamhet minskar. Ja, vem vill gå på ett möte när man kan trycka gilla på Facebook? Och den här utvecklingen, den är bekymmersam för demokratin. Jag menar, ett fungerande föreningsliv i demokratins mikrokosmos med styrelser som tillsätts och medlemmar som är engagerade i omröstningar och debatter. Och dessutom fungerar ju föreningsarbetet som en inskolning i demokratiskt samarbete och sätt att fungera. Och vad ska man då göra? Ja, mycket handlar ju om ungdomsorganisationerna, som ju Rosalind var inne på. Och framförallt de politiska
Jag är ju till åren som synes, och när jag på slutet på 60-talet var aktiv ungdomsförbund, då var ju Centerns ungdomsförbund det starkaste med sina 200 000 medlemmar, och idag har de 2 000 medlemmar, och det är ganska typiskt. Och elevrådsrörelsen har ju stort sett försvunnit i inflytande, vilket är allvarligt. För det innebär ju att elever inte är medvetna om att de ska lyssnas på och att de inte blir lyssnade på. Och det där gäller alla svenskar tyvärr. Det är 85% av alla svenskar menar att de inte har något politiskt inflytande mellan valen. Och vi har ju längst mellan valen av alla demokratier. Det var ju så att bland de som röstade på Donald Trump så var ju nästan alla som instämde i påståendet att ingen lyssnar på sådana som jag. Ja, vad ska då de olika rörelserna göra? Jo, jag tror att man ska bli mer aktiv gentemot unga. Och sen är det viktigt att rörelserna och folkbildningsorganisationerna engagerar sig mycket högre i förorterna. Det är ju så att i de utsatta förorterna, där är valdeltagandet cirka 50% lägre än i de etablerade valdistrikten. Och det är också allvarligt, för det innebär ju att färre är involverade. Sen är det ju så, jag nämnde ju det här med det digitala som på många sätt riskerar att bli en diktatur. För det är ju så att där är ju representanter för de traditionella partierna och folkrörelserna tämligen lite aktiva på nätet. De finns ju på Twitter och Facebook, men använder det ofta som egen anslagstavla, inte som ett forum för dialog. Och det där bidrar till att underminera den demokratiska debatten. Vi vet ju att i valet 2018, då fick ju Sverigedemokraterna mer uppmärksamhet på nätet än samtliga andra partier tillsammans. Och även det mycket extremistiska Alternativ för Sverige hade både i EU-valet och i valet 2018 större uppmärksamhet och mer aktivitet än något enskilt annat parti bortsett från Sverigedemokraterna. Ja, och att de klassiska partierna, men också folkrörelserna, i så hög grad lämnar walkover på nätet, det är en del av hotet mot demokratin. Man ska komma ihåg, bara till sist här, att Matteo Salvini, som är partiledare för det högerextremistiska italienska partiet Lega, han sa efter det italienska valet 2018, så sa han: tack gode Gud för internet, tack gode Gud för sociala medier, tack gode Gud för Facebook. Och det där är verkligen ett tecken på att demokrater måste bli mer aktiva på nätet. Tack. Tack Olle. Intressanta perspektiv. Det här med Facebook och sociala medier är ju tydligt. Jag tycker att det på något sätt, algoritmerna och det här som bygger upp, gör ju det att det snarare är ilska som driver engagemang. Och vi möts allt för sällan i att samtala med varandra. Du nämnde att den svenska demokratin, vi har ju en grundlag som är ganska svag, som liksom bygger på normer. Att i Sverige vet man att om man förlorar ett val så har man chansen att komma tillbaka efter 4 tidigare 3 år. Och man har liksom vetat att den andra majoriteten inte kommer att liksom passa på och avskaffa demokratin. Där kan man ju se i Polen och Ungern där man liksom har en annan syn, där man liksom inte litar på detta. Och vi ser tyvärr att även USA nu börjar gå i den riktningen. Har du några tankar kring hur man kan förebygga och liksom stärka? Det handlar ju om tilliten, att Stefan Löfven och Kristian vet ändå någonstans att om de andra vinner valet så kommer man inte att hamna i fängelse. Nej, så är det ju, och det är ju viktigt att man liksom förankrar demokratin på olika sätt. Och det handlar väldigt mycket om partiernas sätt till exempel att arbeta. Men om vi tittar på det formella så är det ju så att i Sverige då skulle man ju med en rösts majoritet kunna ändra grundlagen hur som helst, hur allvarligt som helst. Och sen kan då statsministern utlysa ett nytt val, och därefter direkt efter valet, om det är samma majoritet, kan man med en röst majoritet då göra att de här besluten blir av. Och det här är lösare än i nästan alla andra länder i Europa, till och med än i Ungern.
Och därför tycker jag att man borde ha Finland som förebild. Där är det så, ska man ändra grundlagen, ja då kan man göra det med enkel majoritet. Gör ett förslag, sen måste man vänta till nästa ordinarie val och därefter måste man med 2/3 majoritet fastställa det beslut som gått. Och det skulle då stärka situationen. Dessutom borde man förankra grundlagarna mycket hårdare. Går man runt i USA så kan nästan alla svara på hur deras grundlag börjar. We the people. Medan det är knappast någon som kan säga hur den svenska regeringsformen, den svenska grundlagen börjar. All offentlig makt utgår från folket, börjar du. Men i USA är det nästan omöjligt att ändra grundlagen. Det kan man säga att det har lett till en viss svaghet, nämligen att man fortfarande har samma regler, bland annat det här Electoral College som ju utser presidenten, där de väljs från varje delstat och med majoritetsval. Och man väljer alltså inte direkt på presidenten, och det innebär att den som inte har fått flest röster ändå kan bli president. Och det där beror ju på att grundlagen är från 1787. Och på den tiden hade man ju inte ens Facebook. Men hade inga nationella valkampanjer. Utan därför fick man välja ombud som fick träffas ut sig en president. Och så den är lite för svår att ändra. Men den svenska grundlagen är för lätt att ändra. Tack Olle. Jag tänker att nu har ni möjlighet att kommentera varandra. Vi har också fått en fråga. Jag är inte säker på att Therese delar frågeställarens bild. Men den som undrar skriver så här. En Leo Ehrenmalm. Hur ska fackföreningarna vara relevanta om de lägger mer fokus på rekryteringskampanjer än på att stärka kollektivavtal och hjälpa medlemmar? Ska jag hugga i, tycker du? Ja, kör. Ja, alltså jag tänker så här att det ena utesluter ju inte det andra, utan är varandras förutsättningar. Ju fler, alltså styrkan i en facklig organisation handlar ju om att vara så många som möjligt och så många förtroendevalda som möjligt, vilket gör förutsättningar att sluta kollektivavtal bättre, och det är liksom så hela tanken från början var, att så många som möjligt tillsammans som gör att kravet bakom kollektivavtal och rimliga villkor i arbetet blir större. Så jag tror man måste göra, fackliga organisationer måste hantera både och det är ju det vi gör runt om i landet varje dag hela tiden, att förhandla om villkoren på arbetsplatserna och samtidigt försöker ställa frågan om medlemskap. Och problemet har ju varit att de fackliga organisationerna under en tid kanske inte ställde frågan om medlemskap i tillräckligt stor utsträckning och har ju därför också tappat medlemmar genom åren. Nu ser det ju för TCO och TCO-medlemsförbunden inte riktigt ut så, därför att man också medvetet för ett antal år sedan bestämde sig för att det här måste vi göra någonting åt. Vi måste börja rekrytera medlemmar igen och har ju gjort det väldigt medvetet. Så att jag tror att det där, man kan inte sätta det ena mot det andra. De hänger ihop. Och så måste det vara fortsatt också. Vi måste orka med både och. Det är liksom hela utgångspunkten för en facklig organisation. Men sen hade jag några andra reflektioner apropå det som sades i övrigt. Jag tänker att det finns ju stora utmaningar, och Olle pekar på flera av dem. Jag tänker också att jag tyckte Rosalind var inne på det. Det finns ju också mot det här med att mot engagemanget och folkrörelse i Sverige, visst. Men det finns ju också ett stort engagemang. Det visar ju ganska många mätningar. Inte minst bland unga människor så finns det ju ett ganska brinnande engagemang på många olika sätt. Man vill vara med och påverka och ta del. Frågan är ju bara hur man gör det. Hur vi tar om hand om det som fackliga organisationer. Hur till exempel lockar vi fler att bli aktiva förutom att vara medlemmar? Hur lockar vi fler förtroendevalda till de fackliga organisationerna? Vem vill ta på sig ett uppdrag och så vidare? Vilket ju är en utmaning också för den fackliga rörelsen. Ska uppdragen se ut som de alltid har gjort? Eller kan man vara engagerad i en viss fråga? För att just den här frågan brinner jag för på min arbetsplats. Det kanske är inte ett uppdrag kanske inte ska se ut som det alltid har gjort och så vidare. Där tror jag att vi har ett jobb att göra, att se till att vi fångar upp engagemanget i den form som det finns och inte alltid ser till exakt den form som vi alltid har jobbat i och så vidare. Jag tror också att även om den digitala närvaron är
viktig och viktig att vi finns som annat än anslagstavla, så tror jag också att den fysiska närvaron är rätt viktig. Det ser de fackliga organisationerna, att finnas ute på arbetsplatsen, att veta vem det är som representerar facket på den här arbetsplatsen är viktigt för fortsatt medlemskap och för en styrka på arbetsplatsen också. Så att vi måste nog även där hantera en dualitet i verkligheten, att vi är både aktiva i den digitala kontexten på olika sätt och vis, men också finns och syns ut i den verklighet där människor befinner sig i, både på arbetsplatsen och i civilsamhället. Så det var några reflektioner jag gjorde. Under coronapandemin har vi ju sett att många fackförbund har kunnat öka sitt medlemstal, förmodligen också på grund av att det varit mycket otrygghet i arbetslivet. Men det finns säkert andra skäl. Samtidigt så ser vi att många jobb, inte minst tjänstemannajobb, sker nu på distans. Och då tänker jag just det här du berörde, liksom, hur ska man liksom bygga fackklubbar på arbetsplatser där alla sitter hemma vid sin egen dator och bara möts digitalt? Ja, men det är väl en sån här fråga som uppkommer, och nu kanske den uppkommer mer än tidigare, men redan innan dess så har ju frågan om hur organiserar vi den som kanske inte har en arbetsplats i form av det vi har kallat för gig-ekonomi och nya typer av arbetsformer. Och där har ju några av de TCO-förbunden till exempel gått före med medlemskap för egenföretagare och så vidare, där både Unionen och journalisterna och teaterförbund och så vidare jobbar med de frågorna. Det gäller ju även nu, hur organiserar vi fortsättningsvis det fackliga arbetet om det sker mer på distans? Det tror jag vi har en utmaning i, att fortsätta kreera och utveckla. Sen är jag inte säker på att vi alltid kommer att jobba helt och hållet hemifrån, för det finns ju också, apropå att det finns en önskan om, även om många av TCO-förbundets medlemmar tycker att det är bra på många sätt och vis, men det är ingen som vill fortsätta jobba precis så här för alltid, utan man vill också finnas i en social kontext därför att det har betydelse. Så det tror jag, och det gäller nog både föreningsliv och arbetsliv, så att jag tror att så här kanske det inte kommer att se ut precis för alltid. Tack Therese. Rosalin har viftat, och jag tänker att väldigt många av ungdomsorganisationerna, där är väl det digitala snarast det normala. Liksom. Och hur, du kanske kan säga någonting om hur ungdomsorganisationer, alltså, ja, jag vet ju till exempel Sverok, och det finns ju många organisationer där liksom man i princip sitter vid sin dator hemma och ändå är organiserad. Och jag gissar att det ställer demokratiska utmaningar på ett annat sätt än om man liksom har möten i en föreningslokal. Ja, tack för frågan. Jag tänker faktiskt att jag bara först ska gå in lite på facken och sen så kommer jag att besvara din fråga. Ja. Och det går lite ihop, för jag tänker att det kollektiva, eller det fackliga löftet är ju fortfarande lika relevant oavsett liksom om man sitter framför andra eller har en skärm mellan sig. Och jag tänker, då handlar det om syftet av att samlas. Vad är det? För mig så blir då formen, alltså formen i form av liksom fysiskt eller digitalt. Det är relevant såklart, men jag tror inte det liksom påverkar inte syftet, utan det är så pass stort i alla fall. Men med det sagt så skulle jag säga vidare till ungdomsrörelsen då, som jag representerar och leder då. Och för oss så, det finns lite fördomar som jag ändå vill adressera. Och det här med, det är inte, det första uppfattar inte jag att ni har nämnt så liksom, men jag vill ändå liksom prata om det, för att vi, den här ungdomsgenerationen är den mest politiska sedan flera ungdomsgenerationer tillbaks, vilket gör att föreningsformen är fortfarande lika stark. Alltså unga engagerar sig i föreningar, föreningsformen är enligt mig, eller så är den mest så långsiktiga formen av engagemang, för det är generationer som tar över och vidare och så nästa. Man kallar det för styrelser eller så, men jag skulle säga att det är det generationella. Precis som vi nämnde det innan, liksom så här, både så här, Olle och Therese har liksom varit på något sätt engagerade eller så, och så nu är jag här, vilket gör att så här, det är ju föreningsformen. Men nätverk, nätaktivism och vanor i vardagen och liknande, det är också politiska uttryck såklart, och de ska också finnas, så att engagemanget har bara förstärkts på alla sätt. Vilket för mig säger mycket om den samtid vi lever i, för ungas engagemang mycket bottnar i idealism och att ge någonting bättre än det vi fick. Återigen det generationella i det här.
Så att i civilsamhället så finns det lite ryktesspridning om att så här, nej, men föreningsformen är inte lika attraktiv och så. Det stämmer inte. Visst att medlemstalen går ner ibland och ibland upp och så, men jag vill bara adressera det. Och sen till digitalt och fysiskt. Den stämmer faktiskt inte. Det finns en fördom också om att digitalisering är ändå en relativt ny revolution så. Hos oss, så skulle barn och unga liksom ha lättare för den. Det stämmer nog på individnivå, men i det strukturella så, vi är ju sociala varelser och att vara med i organisationer innebär att mötas, samlas fysiskt bland annat. Sen har vi ställt om. Hela den här parollen, ställ inte in, ställ om, som många delar av samhället har gjort. Det är såklart också ungdomsrörelsen gjort, men det har ju också lett till, vi ser också ganska stora konsekvenser som vi har haft mycket dialog med regeringen med bland annat, kring ekonomi, alltså intäktsbortfall, men också ohälsa, bristande gemenskap och mycket, mycket mer. Så det finns stora utmaningar och jag hoppas att den här tiden snart tar slut med pandemin, för att vi ska kunna, så att det inte blir långtgående konsekvenser för den unga generationen eller för folkrörelserna. Och jag vill bara lite kort också nämna det Olle var in på, för jag brukar kalla folkrörelser också för mellanvalsdemokrati. Det är det som ger kvaliteten i demokrati. För mig är det som man kan göra det man, alltså när vi menade liberal demokrati, det är det som gör det till liberal demokrati, kvaliteten i det. Och när vi tänker på det till det slutet, ju fler vi blir, desto större legitimitet får vi. Utmaningen är ju samtidigt att legitimiteten ska ju vara gentemot politiken för att driva våra frågor och ansvarsutkräva. Men där ser vi en ökad populism. Det är inte alltid folkrörelser som politiken vänder sig till, utan det kan vara Twitter eller andra som skriker högst. Och vi har ju lärt oss ett sätt att föra dialog, för att länge har stat och civilsamhället haft en tillitsfull dialog. Men nu tycker jag att den börjar eroderas, där också politiken ibland kan misstänkliggöra civilsamhället. Vilket för mig säger mycket om, jag är oro över de checks and balances som finns, och den amerikanisering som vi lätt gör. Vi glorifierar, samtidigt ser vi vad som händer i USA, vi glorifierar hur civilsamhället fungerar, vilket är väldigt servicedyrt. Vi glorifierar, det är inte lika starkt som det finns i Sverige, och man pratar liksom egentligen bara om de offentliga sektorns institutioner när det kommer till kontroll, alltså checks and balances. Men i Sverige tycker jag det finns en tradition av att civilsamhället, media och fler liksom granskar statsmakterna. Men ja, jag ser liksom en erodering i det. Jag tycker det är en intressant poäng. Jag ska släppa in Olle. Just det där med alltså tilliten i en demokrati handlar, jag skriver lite grann också om det här med att kunna leverera. Alltså problemet med checks and balances i USA blir ju det att om man har ett system som kräver kompromiss och enighet samtidigt som man har ett polariserat samhälle, då blir det liksom lamslaget och då kan inte politiken eller demokratin lösa människors samhällsproblem. Då förlorar man legitimiteten. Så jag tänkte ställa en fråga till dig, Olle. Går vi liksom mot någon slags skrikokrati? Är det snarare den som liksom ropar högst eller som påverkar? Alltså att vi lämnar samtalen till att skrika åt varandra? Någon mån är det väl så. Det är det som kallas för polarisering. Men om vi tittar på USA som du nämnde, så var det ju så att när Joe Biden för väldigt länge sedan kom in i senaten, ja, då var det naturligt att man samarbetade för att nå olika resultat. Och det var det ju i mycket högre grad i Sverige tidigare också. I någon mån är det ju ända sedan Saltsjöbadsavtalet för evigheter sedan ändå så att man för förhandlingar mellan fackliga organisationer och arbetsgivarorganisationer. Men det är inte alls populärt på samma sätt. När det gäller politiken, där förhandlingar har skett, så är ju många som vänder sig mot det. Men sen, alltså Rosaline gav en väldigt korrekt, tyckte jag, verklighetsbeskrivning. Och vi gjorde en undersökning i demokratiutredningen. En av dem vi gjorde, den visade ju att unga idag är mer samhälls...
engagerade och intresserade än tidigare. Men däremot gör de det inte genom att gå med i organisationer i någon högre grad. Men bland det vi föreslog så var att man skulle sänka rösträttsåldern till 16 år. Och då ska vi komma ihåg att i Sverige har vi ju så långt mellan valen, 4 år mellan valen, att det innebär att genomsnittsåldern idag för den som röstar är 20 år. Skulle man sänka det till 16 blev genomsnittsåldern 18 år. Dessutom vet vi ju att där man har lägre rösträttsålder lokalt sett, som i Österrike, de flesta tyska delstater, några kommuner i Norge, städer i USA och så vidare. Ja, då vet de unga mycket mer om de lokala valen. Idag så är det ju väldigt få som vet någonting om hur det funkar i regionvalen till exempel. Och det där skulle ju öka ifall man hade rösträtt. Och det skulle säkert, det innebär ju också att skolorna mer inriktar sig på det. Sen bara en sak till som kommentar till Therese med det fackliga. Där tror jag att det här med elevorganisationerna spelar en stor roll. Därför att är det så att man går i skolan och är då med i elevrådet och aktiv, ja men då är det ju en sorts lokal facklig organisation för eleverna. Och då följer det säkert med när man sen har lämnat skola och studier och börjat på ett jobb, att det är naturligt att man ska gå med i facket. Tack Olle. Jag tänkte, Rosalina viftat, jag tänkte ställa, det är en fråga som mest är riktad till Therese, men jag tänkte att både från en Rickard Jakob, jag tänkte att både Therese och Rosalina ska få kommentera den, och det handlar om studiecirklar och studieverksamhet. Frågeställaren nämner han att när han var aktiv på 90-talet så var det väldigt mycket studiecirklar i EU-frågan, demokrati, fackligt, politisk samverkan och liknande. Min bild är ju att den här studiekurs- och studiecirkelverksamheten i både fackföreningar och partier och andra organisationer har minskat. Ni får gärna kommentera det, men jag vet inte om Rosalina hade något annat hon ville säga apropå Olles inlägg först. Ja, tack. Ja, det har jag. Tack Olle för att du nämnde rösträtt 16. Det är också något LSU driver, både rösträtt och valbarhet vid 16 års ålder, så man kan också bli vald redan då. Och så tycker jag att det är beklagligt hur politiken inte har agerat efter 2014s demokratiutredning, där det finns ett skarpa förslag på det här. Nu har val passerat 2018 och så. Men det finns, jag ser att det fortfarande finns möjlighet att vi har momentum i år med 100 år utav allmän och lika rösträtt i vårt land. Och för åldern är den enda begränsande faktorn just nu utöver då medborgarskap. Och här ser vi att Sverige har ju generellt sett inte varit snabba när det kommer till att ge rösträtt, tycker jag. Om man jämför också internationellt. Även om vi är det enda landet som kan säga att det är 100 år av demokrati, så var vi inte snabba med kvinnors rösträtt. Och jag tror att det kommer bli samma grej med barn och ungas rösträtt också. Och här måste civilsamhället i solidaritet samlas och slutas upp. För det är så vi har gjort innan, det är så vi behöver göra igen. Rösträtten för barn och unga har förändrats. Exempelvis när vissa har fått rösträtt, så har också så här barns, då har rösträttsåldern ökat och så vidare. Så här hoppas jag att vi i civilsamhället, oavsett om det är det fackliga eller idéburen välfärd eller vilken religiösa organisationer och så vidare, att vi liksom samlas i det här, för det kommer ge ett stort värde för inte bara enskilda medborgare utan också för vår demokrati i helhet, om fler får vara en del av den och ansvarsutkräva den. Jag tänker kring lite elevrörelsen, och det är lite det med legitimitet jag menar. Elevrörelsen samlar väldigt många, men just så här, utmaningen är ju politiken. Så här, vilket värde går politiken i med att lyssna? Ser politiken att det är legitimt genom att man samlar så här många, eller lyssnar man hellre på andra och så? Så att det är den här polariserade tiden som vi lever i, och den här populismen som jag vill kalla liksom. Och jag skrev ner det, skripokrati. Det tyckte jag var väldigt talande. Och sist till frågan om studiecirklar. Folkbildning och studiecirklar finns överallt hela tiden.
Jag tror bara att vi säger bara inte vad det är. Alltså när det händer så säger inte vi det här är en studiecirkel, utan det här är ett samtal kanske. När vi folkbildas så säger vi inte vi folkbildas som en del av det livslånga lärandet, utan vi säger kanske att vi lär oss, och så kanske de här europeiska eller engelska greppen kommer in, så här non-formal och informal learning och så vidare. Så att jag tycker det sker överallt, och här hoppas jag liksom att studieförbunden och folkbildningsaktörer liksom äger begreppet mer. Jag pratade ganska nyligen med ABF och då pratade vi om, det finns en ny plattform som heter Clubhouse, och att egentligen det är studiecirklar bara det handlar om. Det är liksom drop-in live-poddar, om man ska summera vad det handlar om. Så att det händer hela tiden i alla samtal där människor möts, tycker jag. Tack. Jag måste bara erkänna det. Tack. Ja, men tack, Rosalin. Jag tror också det där att det kanske är så att dagens studiecirkel kanske inte är att man binder upp sig för 10 tisdagskvällar i rad, utan att det måste liksom ske på andra sätt. Jag tänkte vi ska bara runda av det här samtalet. Jag tänkte Therese ska dessutom, om hon kan börja med att svara på frågan hur det är med fackliga studier, och sen få, om det är något annat som hon liksom vill säga här i ett slutvarv i diskussionen. Ja, men absolut. Nej, men det är klart att det ser annorlunda ut kanske med studieverksamheten, även om det pågår studieverksamhet i många förbunden också, inte minst introduktion för förtroendevald och så vidare. Men ni har varit inne på det, både Kalle och Rosalina, att jag tror att här går det att göra, tänka nytt. Här finns det möjligheter med den digitala tekniken. För nu har jag deltagit i flera olika sammanhang där den här typen av verksamhet görs, webbinarier och så vidare. Och där det deltar långt fler än vad som skulle kommit om vi hade sett fysiskt idag för att liksom genomföra den här typen av seminarier. Därför då hade barriären varit större än man kan delta på det här sättet. Och flera olika sammanhang har jag fått indikationer på att de som ordnar den här typen av verksamhet har ett mycket, mycket, mycket större tillflöde av lyssnare och tittare än man hade om man hade varit fysisk. Så där tror jag att det finns möjligheter, som sagt. Jag tänkte också på den här Clubhouse-grejen, att det faktiskt också finns en del i det. Och själv brukar jag också säga att mina högskolestudier och universitetsstudier är lärare, men det som gav mycket, väldigt mycket bildning, därför att vi måste slå ett slag för bildningen, det var det aktiva engagemanget i olika föreningar vid sidan av högskolestudierna. Så där tror jag vi behöver hjälpas åt också att bära fram att det finns annat än formell utbildning som är värdefull också. Sen tänker jag att det är lätt att bli pessimistisk och framtidspessimistisk, som flera har varit inne på. Men jag följde med intresse här i den artikelserie som jag tror att Svenska Dagbladet hade, där Henrik Oskarsson med fler forskare från Göteborg pekar på att, och gjorde en genomlysning av hur stor polariseringen faktiskt är i ett svenskt perspektiv, och hur mycket vi andra också understödjer att det är den utvecklingen vi går emot och så vidare. Han menade på att kanske är polariseringen faktiskt inte så stor som vi ibland drar slutsatser av och så vidare. Och då tror jag att vi också avslutningsvis behöver vara duktiga på att visa att det också finns ganska stora och ganska många organisationer som i det dagliga hela tiden jobbar på med de här frågorna om demokratiutveckling, föreningsliv och så vidare. Och då till exempel, som Olle var inne på, de fackliga organisationerna som varje dag runt om i landet inte utgår ifrån konflikten utan utgår ifrån kompromissen och hittar lösningar på problem på alla arbetsplatser runt om hela tiden. En väldigt stor skillnad från den politiska kontexten, och det där sker utan att så många egentligen känner till det, men det fixar egentligen i grunden till vårt arbetsliv på ett sätt som gör att vi alla tillsammans får det lite bättre på jobbet och så vidare. Jag tror att vi behöver vara bättre på att sprida de goda exemplen och vad vi gör i vår vardag och verkstad hela tiden för att bidra till det här också. Det är min slutsats. Tack. Jag tycker att vi ska inte prata om arbetsrättsliga förhandlingar och sånt, men det känns ju som att det ger en helt annan stabilitet när fackliga organisationer med sina motparter, man har olika intressen, men när man ändå satt ner foten så är det liksom förankrat och det är legitimt, och man vet också att det kommer att fungera ute i verkligheten ute på arbetsplatserna, medan politiska beslut är mera i riksdagen, då kan det liksom ändras, och det är inte alltid så att det liksom är anpassat utifrån verkligheten där ute. Jag tänkte att
Rosalin och Olle ska få säga någonting väldigt kort här. Vi ska vara klara till klockan 10. Som Rosalin, om du har någon sista kommentar. Ja, jag har faktiskt inte mer. Jag tycker det har varit ett väldigt spännande samtal. Och, eller, ja, så jag sa att jag inte hade, sen så började jag prata. Men jag fortsätter. jag hoppas att vi tar en större... Att vi liksom inte backar. Vi måste stå mer kompromisslösa för de vi representerar. Och det gör vi inte bara för dem nu, utan jag tror också för kommande generationer. För de sammanhang som vi representerar är ju återigen liksom, något av det viktigaste som finns för mig i liksom checks and balances i en demokrati. Och att de här institutionerna som vi har fortfarande finns kvar och är starka, det är ett arv som jag tycker att vi behöver lämna efter. Alltså ett stärkt röstbärarroll, och där har vi mycket att komma tillbaka till. Och som sagt, rösträtt 16 och valberedelse 16. Låt oss samlas i det och driva det gemensamt. Tack. Tack Rosalin. Olle? Ja, bara ett tillägg, och det är ju det att väljarna har ju mycket liten kunskap om vem som representerar dem. Det är ju så här att på 50 år har vi minskat, har antalet kommunalt folkvalda minskat från 200 000 till 36 000. Men ändå så är det väldigt få väljare som kan säga vem som är från deras valkrets riksdagsledamot eller vem som lokalt sett representerar dem. Och det där är ju en ganska stor svaghet. Vi skulle behöva mycket mer av personval som man har till exempel i Finland, så att människor vet vem de röstar på. För då får man också på ett naturligt sätt en möjlighet att kommunicera med dem man har valt och alltså göra sin röst hörd. Det finns en förebild i världen när det gäller att göra sin röst hörd mellan valen, och det är faktiskt Taiwan, där regeringen lägger ut varje proposition 2 månader i förväg, och så får alla medborgare ha synpunkter på den innan den läggs på riktigt. Och det där är också ett sätt att låta alla göra sin röst hörd. Det är ett viktigt inslag i demokratin. Tack Olle. Vår tid börjar närma sig slutet. Tack till Therese, Rosalin och Olle som har varit med här och diskuterat det här ämnet. Och tack till er som har följt och skrivit kommentarer på Facebook. Det kommer också att gå att se i efterhand på Futurions Facebook, och det kommer också med en viss fördröjning att finnas på vår hemsida och på YouTube också. Jag vill göra lite reklam för det tredje demokratisamtalet som kommer att handla om medias roll i en tid med faktaresistans och fake news och liknande. Så vi kommer att sända den 25 februari klockan 14. Med bland annat Ulrika Hyllert som är ordförande i Journalistförbundet. Så återigen, tack Therese Svanström, ordförande i TCO. Rosalin Marbina, ordförande i LSU. Och Olle Westberg, liberal debattör och tidigare bland annat demokratiutredare. Och tack till alla er som har lyssnat på detta samtal.